Nu har det varit ett regn och storm och väder här i Fuengirola i Spanien. Jag vet ju att min bror som flög hem, han fick snö. Och ett rejält snöfall då, eller rejält, det snöade i Stockholmsregionen där. Men här så har det snöat stora pinnar med grönska. Och då, det är som ormbunkar liksom som växer här uppe i träden. Jättelustigt faktiskt. Men ja, man kan säga att nu kom första höststormen. Man liksom får kliva över grenar så här. Jag tyckte det var lite spännande att visa upp att... Och då har de en jäkla växt som är så här. Som jag tycker är lite lustig. Vad är det här liksom? Det är massa frön och grejer i. Och de ser ut som liksom rockor. Den här har ju varit med ett tag så det är ju verkligen höst. Men vad är det för... Alltså ormbunksfrön, är det... Är det bougainvillea eller bougainvillea? Bougainvillea. Eller vad kan det heta? Hur som helst. Vi fick även besök idag. Här ligger en gren till. Vi fick även besök idag. Min mamma, mamma och pappa stod och lagade mat. Och så ringer det på dörren. Sara var iväg på en sån här föreläsning om hur man odlar växter i Spanien. Det var tydligen väldigt bra. Men då ringer det på dörren och så kommer in en snubbe. Eller en snubbe. Då är det våran förra ägare av huset. Och han var ju han är ju trubadur. Och han spelar på Jaja nere i stan. Så vi satt och tjötade en stund innan maten blev klar. Jag har också rasat ner en hel del. Vi går tillbaka ner den här vägen. Sorry. Kom. Det behöver inte gå så himla länge. Men hur som helst. Han spelar på Jaja. Han spelar även i Malmö. Men på lördag nu så spelar han på Jaja. Nu har vi bokat bord där på Jaja. Så vi kommer Jaja, sitta Jaja. Jag tycker det är roligt namn. Jaja, I-A-Y-A stavas det för er som aldrig har varit här. Men det är en svensk ägd restaurang. Det är en svensk som äger där nere vid hamnen. Så dit ska vi på lördag klockan 19. Så om ni har vägarna förbi så kör. Hoppa in och boka in er fort som ögat innan platserna tar slut. Men det var i alla fall våran förra ägare som spelar där. Så det ska bli himla trevligt. Och jag har frågat honom om lite inside information som jag tänker jag ska avslöja här lite senare. Men för nu får ni drömma om vad det är. Ni kanske vill skriva någonting i kommentarerna om vad ni tror att det är. Det är lite spännande. Vad tror ni att det är jag tänker hitta på? Så tills dess så ses vi. Här kan man pussla in sin bil. Eller... så vill du gå på toa här? Ja, här kan du gå på toa. Varsågod. Ha fortsatt trevlig kväll. Ses vi nästa gång. Puss, eller kanske på lördag. På Jaja. Ha det så bra.